event igen och vi börjar på Ventinova den 30 november. Äntligen! Efter den här skittiden. Ja. Och som vi har längtat, och det hoppas jag ni också har gjort. Ja. Men nu kör vi igen 30 november 18.30 på Ventinova och vi ser på jättefina härliga höstkläder, vinterkläder. Ja, man kan ju ha en fin sommarkläder också för vi som bor nere i Marbella. Ja, jag stannar här. Jag har hittat en fin kavaj. Ja, och jag stannar här och har en varm kashmirtröja på mig. Mm. Men det kommer bli utlottningar. Mm. Och det kommer att vara fina rabatter. Mm. Vi får 20% av Bibi på Ventinova. Vi kommer att prata lite om Kristinas och mitt författarskap och våra nya böcker framförallt. Vi kommer att prata mode, ja. Eller Bibi kanske pratar mode med oss. Vi minglar och vi bubblar och babblar. Framförallt bubblar. Mm. Och minglar. Och skrattar. Och bubblar. Och shoppar. Vi har längtat så mycket efter att äntligen få träffas och nu ska det ske. Välkomna! Linnégatan 29. Just den 30 november klockan 18.30. Då ses vi! Hi, hi. Hi, hi.